Inte ryssar, inte ryssar. Snälla, snälla, snälla. Ja men hur är det som liksom, är Sampe och välkomna ska ni vara till en liten episod här av Road to Global. Det är del... Jag vet inte om det är 7 eller om det är 8. Någonting av de två. Men skitsamma, vi kör på Mirage då och jag kör solo queue. Det är läskigt för jag tror jag har kommit med ett par ryssar. Men skitsamma, jag får inte glömma att dra fram skärmen för nu är det play mode helt enkelt. Ja det verkar vara B här då, så vi kör väl rotate. Fan, nu dog de där också. Shit, det var inte nice. Short. Diffuse. I'm holding. Yeah, nice. Did you see that shit, bro? I alla fall, jag själv inte glömma att ge videon en tumme upp nu. För alltså, det här är galet av mig. Solo queue. Och det kan bli global. Det kan bli global. Jag lovar ingenting, men det kan bli kanske. Så kolla videon om ni vill se mig ranka den globala eliten. Kanske. Fortfarande inget 100% här, men... Okej, så det är bra start. Vi har 2-0 här. Det är bra. Vi ligger etta. Det här är mums. No. Se bomben där. What the fuck? Save. Okej, så vi måste ta lite BCA också, gott folk. Jag vet inte riktigt om ni vet vad det är, men det är ett supplement grej till så här gym. En gymgrej liksom. Man tar när man tränar. Jag tycker det är bara gott att dricka hemma också, men jag använder inte när jag tränar för jag måste jävla illa då. Men det är gott att dricka hemma. Det är god saft. Det är dyr saft. Sockerfri. Tej. Nej. Åh, det där händer inte. Det är som mitt fel. Gå inte stairs till självmord. Nej. Stairs är självmord för som inte vet det. Det är så lätt. Man ser bara huvudet av er. Det är så lätt att HSa. Det finns inte liksom. Vad gör han? Yeah, freebox. Såg han inte? Nej, hur förlorar vi? Come on guys, come on. We need to communicate. Use your microphones. Come on guys. Okay. Yeah, let's go. Let's have a free A. One B. Maybe one connector or mid or something. Okay. Because they will go A again. Okay. Wait for plant, maybe. Let's go. Help! Woohoo! Där var han! 92! I have jungle! Bombay. Palace. See an Archon! I see his AK. Look! Man ser Archon! Oh my god! Knife him, let's go. No! Everyone, buy a nade and nade slope. Come on, guys, come on. Do it with me. Så där, ja! Nice, guys! Nice. Innan runda börjar, kör lite bis här. Diffus. I got kit. Nej! What the fuck? Hur då? Det är lugn. Alltså jag känner att det här är ett bra T-lag. De verkar vara stabila T-spelare. P-dark blade. Yeah, I'm coming. Pass. Nice! Good job! Yeah! Only win Ecos. Ja, vi vinner ju bara Ecos, det är det som är saken. Ska vi... Maybe we should Eco this round too. Shot som eller choka. Alltså hur många assister har jag? Jag har 7 assister! 7 assister! Alltså OMFG alltså. Bra trader. Oj. Ja men grabbar. Sluta upp med fusket nu va. Low as fuck. Short. Nu är min chans att skina. Yes. Det var allt jag ville ha.
lite cash liksom med min sparbössa. It's easy, lol. Jag fick en knivkille i alla fall, så det gjorde mig glad. Det gjorde min dag. Vad gjorde din dag? Let me know in the comments liksom. Be seems clear. Åh, vilken jävla save! Nu dör jag, nej! Kört! Vad skriker på mig? Chilla liksom. Oh, det är så lätt, men det är så lätt. Jag bara sprayar, jag kan ju den spraykontrollen trots allt. Kappa. Kom igen boys, där har vi! Solkum med ryssar, alltså shit, jag vinner. Det ser ut som det i alla fall, 11-7. Det är en bra start. Kom kort, nu får jag en gratis fralla här då. Yes. Choke! Someone drop me, please, please, please. Oh my god, dude, thank you. Va? Vad säger han? Hör ni vad han säger? Jag hör inte vad han säger. Oh, ho, ho! The luck! One jungle, stairs and city. Yes, yes, we got this. Palace, what the fuck? Det där var jätterandom. En grabb så djungel, och så hade vi en stairs. Och så någon... Och så någon CT mitt i allt. Jag är lite confused om vad det egentligen var, alltså. Gubby. What nice sunglasses. Är han A, B, han A, han A, han A. Wait purple, I'm coming A, I'm coming A. Stay on A, stay on A. Vad gör han? Jungle, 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 purple. Dude, I need help. Jungle and connector. Diffusing. Go, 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 go. Oh my god! Åh du, jag har nog aldrig varit så vit hur länge alltså. Nektar. Nice, nice, nice. Flashing angle. Where? Hör han komma och se till där. Check inte lura mig. Nej! Han blev ju outplayad, alltså han är på alldeles där. Är det bara jag eller? Jag drar AVP'n. Sådär, nu stackar vi upp oss ordentligt här. Ordentligt. Nice, nice, we got entry. Just go, just go. Nice. Nice, nice, nice. AVP dead. Free box. Nice. We got fucking tie. At least a tie. Which is pretty good. Nice. Nice. Ingen global. Ingen global idag, gott folk. Men skitsamma, det var askul game ändå. Det var ett kul game. Jag var rädd att vi skulle förlora med de här ryssarna. Men skitsamma, vi vann. Ryssar är bra ibland, gott folk. Så skitsamma. Om du tyckte vi var bra, glöm inte att ge videon en fet tumme upp och, liksom, och visa det liksom. Annars får ni ha det så bra, syns vi i nästa video. Peace.